så jävla ägda. Så shotguns and nash shit, för de suger. Jag blev typ skjuten av en kompis i... För ingen tror att de spelar med typ HV. Så alla bara, oj, vad en ruscha. Så bara, sa på att det är HV för de ruscha som fan. Tack. Never see a sad face in the marketplace when Papa Joe comes around. For his coconut taste, you can see the monster in the streets. You can hear the sound. All the leaders are laughing, baby. Papa Joe's still thinking, maybe he'll always hear the people say, hey, hey, Papa Joe, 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 jag tar igen. Ja, jag stämmer. Det var fett nice när jag köpte mitt kit. Då fick jag så här två jokerboxer. Då fick jag en jävla tjockan i tre dagar. Fett, då köper jag godis händer. Är det något? Papa rumbo, rumbo, hip hop, the joke, coconut. Papa rumbo, rumbo, hip hop, the joke, coconut. Snälla. Jag kan få lite kronor. Jag klickade honom. Nej, det var inte han. Jo, det var det väl.